Jeg Kleve Kottehage, skolkurator, eller kolkurator som jeg bruker si. Fordi at når man snakker med ungdommer, så er det viktig at man taler så de forstår. Mina klasskompisar retar mig. Vad ska jag göra? Mm, det är svårt, det förstår jag. I den här situationen finns det egentligen bara en sak du kan göra. Och det är att du må tur i byrån som har såret suten och som har satt i ditt dörte miljö. Och därefter sula med saden i tväll. Okej? Okay? Och att man ger konkreta råd som de kan ta till sig. Annars är det lite med Sören där man mobbar lite när någon säger att där man sänder i grillen en balle sitter runt. Och att de känner att man är på samma nivå och att man talar på deras vis. Mina föräldrar bråkar med varandra. Mm. Då ska jag låta två skådespelare representera dina föräldrar nu. Skulle turet heter? Nej men turet har det som man vill. Löve tar en samtidigt med en liten löcken där. Ikke sant? Och det är skönt att veta så här, ja, nu har jag 100% förståelse. Du vet att rektorn vill ha möte i storsalen klockan 2. Va? Vad säger du? Jag förstår inte ett ord av vad du säger. Du måste tala tydligare för att det sluddrar det tror jag någon sån där. Ursäkta. Och sen har du hört att rektorn vill turna man svarar en vid lilan man med. Vad det tydligen någonsin. Klockan 2. Det är fint det. Var vi?